De heta sommardagarna fortsätter och det är äntligen återigen blivit dags för Sommar med Svegot, avsnitt 6. Sommaren fortsätter och så gör även sommar med svegod som bit för bit har gått över och bli som kväll med Svegot. Men det, det är sånt som sker när vi får en massa andra uppgifter på oss. Och inte, vi måste, jag skulle inte säga sänka ambitionsnivån, men vi måste liksom gå tillbaka till det format som vi är vana vid och där vi inte har någon massa utsvävningar. Men jag hoppas att det ska vara intressant och kul att lyssna på ändå. Vi får väl vi får lägga in lite sommarmusik då och då så ni ändå får den här sommarkänslan. Hur är sommarkänslan i Svenskarnas hus, Björn Björkqvist? Den är helt fantastisk. Vi går runt här och försöker låta som sådana här sommarfåglar för mm. att på så sätt skapa en mysig stämning. här. Magnus har även klätt ut sig till en sån här blåsparv. Mm. Mm. Stämmer. Men utöver det så märker vi inte så mycket av det, utan vi är ju inomhus här. Min eh, ena underlat höll på att dö här förra veckan. Eh, han gjorde en, en klassisk grej och flög in i ett fönster. Eh, så först var han, låg han still och, och så där. Och sen, med bit för bit, <laughs> liksom, blev han lite mer eh, vid liv. Och så ja, plockade in alla la in i buren igen. Och sen eh, satt han där med slutna ögon. och jag vet inte. Ja, det var konstigt. Den nästa dag var han fullt frisk och glad igen. Så det var väl någon typ av chock eller hjärnskakning. Eller någonting. <laughs> Stackars liten. <laughs> ja, men det, det är ju synd om några små. Ja, man... det... och han bara, där kan man flyga. Jag bara, bang, nej, det var ett fönster. Och att han... man inte lär sig. Det värsta tycker jag det är ju underlater eller andra fåglar <laughs> som flyger in i speglar. För Fönster tycker jag, det, det förstår jag. Man säger, okej, okay, Dit kan jag flyga. Men en spegel, då ser man ju ändå att det kommer en annan fågel. Jag förstår inte att de inte väjer. Ja, men är det inte chicken race på fågelnivå? Ja, och Att de liksom väjer, men ja, det är ju en spegel. Va? Ja. Okej, det är ju, jag är ju självuppfattning med så de tror att de är mycket mycket större än spegelbilden. Ja, det är som björn i lustiga huset. Ja. Spegel. Det är som när man står där och drar in spegel. magen och trycker ut bröstet framför spegeln och känner att ah, de här trivselkylorna är det fortfarande bara, va? Det är inte mer än det. Ja, härligt. Magnus, har du gjort något somrigt sedan vi hörde sist? Ja, faktiskt så flöt jag som en kork i vattnet här sistens jag har ju aldrig fått riktigt grepp om det där. Jag är ju i allt väsentligt en icke-badare. Jag gillar duschar. Det är av det. Ja, eller badkar och sådär. Däremot öppet vatten. Som skärgårds... Jag kommer ju från Råden. Och De gamla fiskargubbarna. Du är upplyxen i Kallhäll. Ja. Det är en pendeltågsstation med industriområde kring. Men Mälaren hade vi där också. Då, så att jag var mycket i Mälaren. Äh, jag tror att mina, mina gener från Roslagen äh, har gjort mig till jag menar, Pratar man med farmor eller farfar eller de gammgubbarna där. Det var ju ingen av dem som bad. Lever man av sjön så håller man inte på att liksom slaskar runt i dem. Så att, äh, nej, det gillade de inte. Men tillbaka till, äh, tillbaka till min somriga upplevelse. Så och var jag då på en trevlig badplats här i, i urskogen här utanför Elgarås. Långgrunt och vit sand och mycket trevligt. Och Där tänkte jag att nej men nu ska jag göra som alla säger, jag ska lägga mig och flyta. Och då gjorde jag det. Och det var ju fasligt enkelt och väldigt avslappnande. Jag låg där och du vet, allt blev tyst nästan. Och Sen så tittar man upp och ser molnen och så såg jag två stycken rovfåglar eller om det var Hugin och Munin som dansade, seglade i skyn för mig. Uh, och så uh, blev jag väldigt lugn och sådär. Sen var det tillbaka till verkligheten och, och det, det ögonblicket försvann. Mm. Är du en badare, Björn? Uh, nej, det ska jag inte. Det, det kan man inte beskylla mig för. Men du är en badare? Uh, en badare, ja. jag. Uh, jag har uh, besökt Eh, strand två gånger i år faktiskt, men eh, jag har inte. Jag har kommit i. Alltså, jag, jag tycker att jag har badat, men jag har inte varit längre än till knäna. Jag har inte varit i eh, mm. Jag skyller också på och i och med att jag kommer från en ö där så, så eh, mina förfäder, de man, man, om man typ ska gå och köpa kött på Ica så börjar man inte traska runt där och så här kasta sig runt i, i, i um, diskarna, köttdiskarna. För att det blir väldigt ohygieniskt. Och det är ju samma sak. Mm. Där att man hoppar, håller inte på bada runt där man ska hämta maten. Mm. Det är men, ohygieniskt. Så att, jag tycker inte om det. Men jag um, förstår konceptet. och Jag, jag kan um, jag uppskattar inte vad vara vid stranden heller. för vissa, och det gör jag inte. <laughs> men, men jag kan uh, uppskatta du känns inte som en kille som ligger länge och solar. Nej, Nej det är ju det sjukaste. Alltså, man är ju tvungen att vara kvar för att till barn och sånt, ska hålla på och bada länge. Så då måste man ju vara där. Jag vet inte, senast hade jag med mig en god bok som jag tänkte jag skulle läsa. Så kom Magnus förbi också och skulle bada. Nej, nu skulle han inte. Hans son skulle bada. Hans son badade. Magnus och jag satt och tittade på barnen som badade en stund. Sen åkte Magnus iväg och jag var kvar fyra timmar till. Uh -huh. Um, tråkigt. tråkigt. det Hann du läsa rätt mycket då? Uh, nej, för jag fick hålla, på och springa och hålla koll på barnen hela tiden. Jag tänker Dan, att du är en riktig flytkork. Men jag skulle gärna vilja veta mer om den gången du gick på nudiststrand med dina svärföräldrar. Mm, det ska vi inte prata om. i <går> nej, det, är, det är ett obehagligt minne av att, att vara med i en östtysk familj. helt enkelt <går> Men jag är en, en badare. Än, uh, alltså jag tycker om att bada. Jag, jag ju, åker vattenrutschkana och hoppar mm. från höga höjder. och sånt där det, det, det hör sommaren till. Fast man har blivit fegare med åren. Jag märkte det, jag tror att det var förra sommaren. Det uh, var bara kanske tre, fyra år sedan. Då hade jag inga problem och hoppa från, från tian liksom, i, ute i Nynäshamn, där, i Nixtabadet. Mm. Uh, du är bekant med Nixtabadet, va Magnus? Uh. Jag känner till, känner till Nixtabadet. Det har jag, um, äh, hänt mycket där genom åren. Jag tror det var förra sommaren, och gick upp och bara kände, nej, det är inte värt det. Så jag gick ner på sjuan och hoppade. Det, var så här, det, det är någonting som har slagit om i kroppen. Mm. Och Jag undrar, för jag har alltid varit också på sådana här nöjesparker och tivolin och så. Jag kan åka liksom de värsta grejerna. Och så där. Jag, jag, tyck jag tyckte det var kul. Men jag har en smygande känsla av att om jag skulle ta mig till en sån nu, det är ganska många år sedan jag var på en sån, mm. um, så skulle jag nog inte vilja åka de där grejerna längre. Det, det är som att något i kroppen har slagit över. till Jag börjar gå in i gubbläge. Mm. Eller människa. Du kanske har blivit människa. Ja. Alltså det, det är ju inte normalt att bara känna att man jag kliver upp tio meter upp och kastar mig ut. Sällan, sällan leder det till någonting positivt. Nej. Alltså det är ju klart, Har man tur är det vatten under, men är det inte det då tvärdör man. Mm. Uh, och Det är ju samma med att åka jättefort jätte och upp och ner och sånt där. Det, människor gör ju inte sånt. Det är ju inte, är ju inte meningen. Alltså, jag, uh, jag har ju naturligtvis besökt sådana här Men fält. Alltså, tycker och inte och jag ni om typ adrenalinkickar? Nej, jag blir förbannad. <laughs> Alltså jag har högt blodtryck och ska undvika sånt där. Fan. Jag har ju planerat in sån här paragliding i, i sommar här. Ut och mm. Vi behöver reda ut en del innan du gör det där. tänker jag. Du har en Lite. del koder vi behöver. Ja. <laughs> alltså det är ju inte farligare än att gå över gatan. Nej Vet du hur farligt det är att gå över gatan? Gå för fan inte över gatan. Jag, under, jag tar alltid tunnlar. Men, äh, jag har också äh, märkt hur mycket oroligare ni har blivit och ert blodtryck har ökat så jag tog körkort. Det kan nog vara den utlösande faktor Jag ska på Skara Sommarland vid tillfälle. Det är äh, i, i en vattenpark förstås. Ja. Det vill ju... Den vill jag också besöka. Ja, ja. Jag uh, var där förra, eller förra, förra sommaren. Förra, förra måste det ha varit. Mm. Uh, och jag hade, såhär, hade bra minnen från när jag var barn. Mm. Uh, och jag tyckte det var kul. Men alltså det var så överfullt med människor, varav typ 75% inte var från skidåkande nationer. Mm. Mm -hmm. Det var så skitigt i vattnet. alltså Vattnet var så grumligt och äckligt från dels från liksom folks um, så här solskyddskräm som liksom mm. har bara spred ut sig. Och sen, nej, det var så oerhört äckligt och långa köer till varenda grej. Det uh, alltså, ja, jag jag var inte så som jag minns det från när jag var barn. Jag ska inte till Skara. Det var så fullt i bassängerna, så att du, liksom, du, alltså, du hade inte någon gång mer än liksom 20 centimeter utrymme åt något håll. Men det, det är så här under är, coronatider? Nu är det platsbokning. Mm. Uh, de släpper ja. bara in ett visst ja, nu, nu är chansen. Ja. Ska man inte <laughs> vara Sommarland så är det nu. Det var riktigt obehagligt. Och, bara burkinis och chattrande arabmammor. Mm. Ja, var... en, en, hade, har... hade inte förut Dony Bert Karlsson drivit? Det, där, det gör han väl inte längre tror jag. Nej. Men då var det väl att han lät alla flyktingar på sin flyktingboende gå in där gratis. Ja, jag tror det. Men Jag har en strategi för sådana här saker också. Det är, det är samma med, med badplatser och liknande. Eh, att vara där väldigt tidigt. Mm. Eh, ja, vi har, vi har till ett poolbad mm. här i, där jag bor i närheten, tre mm. kilometer bort. Då. Eh, och, och när vi ska dit, då är det inte på helgen mm. och precis när de öppnar. Ja. För då får man en timmes liksom bra ja. Sen började det komma för mycket folk och då drar man. Men vi hade ju en fantastisk sjö i Falkensee som heter Nymfensee. Där var vi och badade familjerna. Yes. Eriksson, Söderman. Och där hade vi hittat stället ställe det nästan ingen annan hittade. Ja. En liten egen strand. Om man liksom gick en bra bit bort från ingången. Precis. Uh, det var, Så det det var, var riktigt bra. bra. Och Det var i Tyskland och där kunde man... Och det, det här var fascinerande, vilket jag uppskattade. också, Det var alltså inhägnat. Hela, hela, hela eh, liksom, sjön var inhägnad. För det var någon gubbe som ägde den. Och han hade ju satt upp grindar och allting. där så att Det kostade ju och det gjorde ju att, att det var ett annat klientel som kom dit. Vi hade aldrig problem med... med eh, liksom, det, det, dels var det inte för mycket människor och sen var det aldrig eh, utlänningar. I princip. Alltså, Den stora fördelen också med de här, och jag jag menar jag kan också det finns härliga saker med allemansrätten i Sverige, så här, speciellt när det gäller att tälta och sånt. Om man, om man är av det slaget eller så och, och vandrar i skog och så. Men just det här med alla badplatser som ju oftast då är kommunala eller åtminstone tillgängliga för alla. Ähm, det är att det blir väldigt skitigt och det är väldigt dåligt klientel. Det som är bra med de här privata, det dåliga är att man måste betala. Men i Sverige måste man betala om skatten mm. i och för sig. Så att, <laughs> måste man, betala, även om man inte går dit men man måste betala inträde, men det brukar vara någon eller två, tre euro kanske, per person. Eh, ofta billigare för barn. Men det är ju att det går runt folk och städar hela tiden. Mm. Eh, det blir ju precis som vilken marknad som helst, där det blir så här, okej, okay, men om det här badet, om det är skitigt, då åker inte vi dit igen. Mm. Då åker vi till nästa bad. Så att Det är upp till ägaren då att se till att det alltid är rent och snyggt, att det finns bra toaletter, att det finns en bra servering, att det finns de här sakerna som folk vill ha när de badar. Mm. Um, så att Det är fördelen. Uh, samtidigt, i Sverige har vi så oerhört många sjö sjöar. Alltså, det går ju att bada lite överallt. Mm. Uh, och Det finns ju någonting väldigt härligt i det också, att du bara går ner till närmsta ministrand eller klippa och liksom hoppar i. Men just att det hålls så rent och fräscht, det är något man kan uppskatta. Mm. Ute i, ut i skogen, tror jag. Så för problemet i Sverige, utan tvekan, man har ju pratat om många, framförallt i städer, småstäder till och med, nu, det är ju att de här de kända badplatserna, jag sätter inte min fot där just för att det är för mycket utlänningar. Jag orkar inte mer Vi är inte ni. Liksom. Det, det är påtagligt. Vill man uppleva mångkultur, alltså efter en dag på, inte vet jag, eller Jakob, Jakobsbergsbadet eller vilket bad du vill i Stockholm eller liknande, om du får fortfarande att säger att du är för mångkultur, ja, fine. Då är du det. Då är du sjuk i huvudet på något sätt. För Att, att, att sitta där undanträngd och dessa jävla jättegrillar och det stinker skit. Um, och Det här chattret du var inne på. Alltså, de som gillar det, och det, det finns de som gör det, det är, det är jag säker på. Men det, där ser man tydligt, vi kan aldrig någonsin skaka hand och liksom samexistera. Det, det kommer aldrig gå. Med, med människor som gillar det där. Det, det kommer aldrig funka. Liksom, nej. Mm. Vi måste ha våra egna platser. Christos Pappas har ju varit på flykt sedan han dömdes till 13 års fängelse för att ha varit medlem i ett parti. Det är så demokratin fungerar i demokratins födelseland, Grekland. Mm. Och Nu har han då gripits. Han har hållit sig i utkanten av Aten hela tiden. Och Helt tänker bara bott i inte där han var mantalskriven. Um, sen vet jag inte hur... Han har inte gått ut och handlat så mycket själv, och så där, för hans bilder syns mycket i medier och sånt. Men han har nu gripits och Expo skriver triumferande om detta. Uh, och Det är ju intressant, den här synen på, på demokrati uh, från våra motståndare. Uh, när... Man pratar om Ungern och Polen och där eller Ryssland för den delen. Men i Grekland äh, så äh, förbjuder man, eller ja, man gör ett, ett folkvalt parti till en kriminell organisation, kallar man det. Mm. Och ähm, fängslar hela ledningen. Man pratar 13 år fängelsestraff för Christos Pappas. Ähm, och Jag har haft möjligheten äh, och äran att träffa Pappas i äh, det grekiska parlamentet. Han har ju suttit där som folkvald ledamot eh, och eh, mycket sympatisk och intelligent eh, herre. Och, ja, det, nu, nu är han som sagt gripen och jag tänker bara passa på att ge Ex på det här att eh, vi är här på Sommar med Svegot, och jag vågar nog säga hela det fria Sverige, vi ger vårt obevekliga stöd till Kristos pappas. så att, Där har ni något att skriva om. Kanske att, någonting att vi stöder terrorister. Eller något sådär. Ta gärna den där fula bilden på mig ni brukar ha också, så blir jag glad. Nej, men helt rätt, vi skriver under på det här ifrån studion i Svenskarnas hus. Naturligtvis, ja, det är en skändlig gärning det man har gjort mot Gyllene gryning. Man, man kunde inte nå dem på något annat sätt än att hitta på de här anklagelserna, som om att de hade suttit i partiledningen och försökt förvandla hela partiet med de framgångar man hade till en, till en kriminell organisation. Uh, när man också går som bäst så ska man alltså, uh, enligt åtalet börja ägna sig åt terrorism eller ja, liknande våldsbrott för att på något sätt främja sin sak. Det är så dumt va, så att ingen, ingen vettig människa kan tro på det. Uh, och så tittar vi också då som Expo skriver att det här började med det där mordet på, på någon rappare. Ja, vi hade två kamrater som blev nedskjutna, avrättade utanför Gry Grynings högkvarter. Uh, det var ingenting man överhuvudtaget brydde sig om och det är sånt som har stöd ända upp i, i liksom vänsterkretsar. Långt upp i, i uh, säkert uh, de här partierna som finns och liknande, men de har man inte brytt sig om att utreda. Så att, uh, nej, det är, ett, det är ett, uh, en, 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 en ja, riktigt dålig uh, situation generellt i, i Grekland? Ja, verkligen. Alltså det är det. Eh, nu ska jag komma med rättelser här. Det var ju inte utanför högkvarteret om de blev skjutna utan utanför ett lokalkontor. Men när man ser de bilderna så är det ju eh, det, det är ett professionellt utfört mord. Det, det, ja. det är ju inte någon alltså, amatörkommunist som bara kommer fram och skjuter, utan det är välriktade skott och det ser väldigt professionellt ut så att, att det där kommer högt uppifrån. Det, det är ingen tvekan om den saken och eh, ja, nej, alltså allt det här är ju så genomdumt. och, och alltså, inget. Alltså, säg ett liberalt parti eller ett vänsterparti som hade förbjudits på de här premisserna. Det hade ju inte accepterats av något land i Europa, men det här, då, då sitter man istället och de slår sig för bröstet och förklarar hur väl demokratin fungerar när man kan förbjuda sådana här hemska partier som de facto inte har gjort någonting annat än att ha framgång. Mm. Man ska komma mm. ihåg det. Jag tycker att det är värt att komma ihåg att vi har ett, ett, ett band som sträcker sig, vågar jag hävda, Grekland, äh, Italien, Spanien, alltså de här mer jag vet inte om Grekland är ett latinskt land på det sättet. Jag har svårt för det där. Men alltså de här sydlänningarna, Medelhavsländerna, Medelhavsländerna. det, det är ett politiskt klimat som på alla sätt och vis är oss främmande. Tyskarna har det lite grann. Jag har sett det med de här så kallade då, nazistiska terrorgrupperna som staten har legat bakom. Vi, vi såg det också i samband med råttan, med fraktionen och morden på, på de ledarna. Alltså, I Tyskland har man en annan inställning, men generellt sett Eh, våldet som metod i Italien, och Grekland och Spanien eh, har varit väldigt närvarande hela tiden. I, i Italien vet ju definitivt hur du, säkerhetstjänster och, och propaganda två, alltså en, en frimurarorganisation eh, kopplat till maffian och liknande, hur de har eh, använt våld och eh, mördat politiska motståndare på alla sidor. Samma sak i, i Grekland. Det är någonting vi inte förstår här. Eh, vi kan inte tänka oss att två Skinskallar i princip som står utanför ett lokalkontor eh, någonstans i Sverige blir ihjälskjutna på order av Säkerhetspolisen. Det är vi kan inte greppa att det ens skulle kunna komma på tanken hos filttofflorna, Säkerhetspolisen, ut ingenting i Solna. Men i de här länderna så vet vi att det om och om igen sker riktat mot kommunister. Riktat mot eh, nationalister, riktat mot anarkister, mot de som för tillfället är misshagliga eller som makten som är på ett eller annat sätt vill komma åt. så att Det är värt att komma ihåg detta. Mm. Och ännu ett sätt att visa på den här, hyckleri, den här hycklerin det är ju eh, fallet Jannis eh, Lagos. Eh, folkvald Europaparlamentariker för Gyllene gryning. Alltså folkvald av grekerna för att sitta här i, i Bryssel och, och Strasbourg. Och, eh, han då, I samband med att eh, Gyllene gryning klassades som en kriminell organisation så var han också då dömd till 13 års fängelse. Och då väljer eh, EU-parlamentet att rösta om huruvida hans eh, immunitet som man ju har som Europaparlamentariker, ska gälla. Eh, eller om han då ska lämnas ut till Grekland. Han, han bodde då för tillfället i Bryssel där han arbetade. Och man röstar för att lyfta hans immunitet och så blir han utlämnad till Grekland. Mm. Samtidigt sitter det ett antal katalanska kommunistiska separatister som är eh, dömda i Spanien, som de vill ha utlämnade, för eh, brott som liknar typ terrorbrott. Eftersom att de har eh, gått emot, eh, det var de här valen som de höll som inte var eh, sanktionerade av staten. Alltså det är separatistiska val eh, i, i ett syfte att underminera Spaniens e enhet. Mm. Och eh, helt eh, diskriminera och diskvalificera eh, spanjorer, eh, spansktalande spanjorer i Katalonien för att kunna leva ett fullvärdigt liv. Eh, genom att ta bort deras möjlighet att prata sitt eget språk i skolan. och så vidare. De här människorna som då är dömda i Spanien och ska bli utlämnade har Europaparlamentet skyddat. De lämnar man inte ut. Så det har inte att göra med om du liksom är kriminell eller inte. Utan huruvida du har dina kamrater, tillräckligt många kamrater i parlamentet. Mm. Och Eftersom det är Eh, liberaler och vänster som styr i parlamentet, så kommer de stödja alla som vill underminera starka suveräna stater, så som Spanien önskar vara. Eh, och, och självklart understödja sina eh, kommunistiska, mångkulturälskande, EU-älskande, NATO-älskande vänner i eh, Katalonien och i de så kallade separatisterna. Så, det, det, det är liksom, eh, men när det gäller Janos, Janis Lagos, då, då lämnas han ut direkt. Mm. Men det är ju det och det ska vi väl kanske bara understryka då. Expo har inga problem med att det brukas våld. Nej. Svenska staten har inga problem med att det brukas våld. Svenska staten brukar våld i andra länder. Vi har militärer i Afghanistan som brukar våld mot äh, äh, afghaner, äh, till exempel. Alltså, Låt oss bara försöka, och det här kan man göra varje gång vi samlas, bara konstatera att våld är en del av politiken. Politiken är en del av våldet. Ibland kommer det ena före det andra. Men de är alltid sammanlänkande, tätt sammanlänkade. Och Det här förstår alla. Sen är det så att vissa är bättre än andra på att fördunkla detta faktum. Expo till exempel, de är duktiga på det. Vänstern är väldigt duktiga på att, att alltid på något sätt ursäkta sitt eget våld och få det att framstå som ja, på något sätt rent och bra. Medans Medan vi, vi är på vår sida så att säga alltid ska stå där med och Så är det. och Det är inte, det är inte mer men jag, jag, och Det där går ju igen generellt så att Jag såg till exempel, eller lyssnade idag på, på en debatt på radio där, där museichefer runt om i landet var oroade över den politiska styrningen som eh, det försöks med. Eh, och, och Det är speciellt nu eftersom att kultur och kulturarv har blivit på tapeten. och Då var de väldigt oroliga över att framförallt högerpopulistiska partier eller liknande skulle försöka påverka hur man, vad man har för utställningar. Till exempel utställningar som är negativa om den lokala bygden eller Sverige. Att, att politiker kan vilja ändra på det. Då. Att man har ägnat då åtskilliga decennier åt att just förkasta och förneka svenskheten. Det har ju aldrig varit ett problem. Alltså att, de, att de har så att säga utnyttjat sin makt för sin politiska agenda, så länge den har varit anti-svensk och vänster. Men skulle någon, gud förbjude, säga att vi kanske ska fokusera på det här, då är det ett försök från politi politikerna att, att begå ett övergrepp. Då. De är duktiga på det. Vi måste bli lika duktiga på det. Svenskarnas hus eh, håller öppet tisdag, onsdag, torsdag och lördag. Eh, kolla in svenskarnashus.se för mer exakt information. Vi har också en del kommande evenemang från föreningen. Den 6 juli har vi en digital medlemskväll. Den 8 juli så är det en digital medlemskväll för medlemmar i Östergötland. Den 10 juli så är det medlemsträff och besök vid hällristningar utanför Norrköping. 11 juli, träff vid fornlämningsområdet Anundshög i Västerås. 24 juli så är det familjedag i Svenskarnas hus. och Den 25 juli så hålls bildande möte för DFS Småland. Och det är mycket mer på gång och som vanligt publiceras allting och biljetter och så vidare på friasvenskar.se. Du kan också hitta det här i kalendern på detfriasverige.se. En polis skjuts till döds i Biskopsgården på hissingen i Göteborg. Och det här har såklart dominerat nyheterna de senaste dagarna och lär göra så ett tag till. Vad vet vi om det som hände, Magnus? Jag tycker att vi vet ganska lite fortfarande. Sådana såna viktiga saker som till exempel var polismannen uniformerad eller inte är väl inte helt klarlagt eller så att säga uttalat. Mm, det från finns en film, har du sett filmen därifrån? Jag har sett en film därifrån, jag kunde inte uttyda det. Jag tyckte heller. det såg ut som han hade uniform. I alla fall. Ja, och, och mycket, Många av uppgifterna tyder på att han hade uniform. och jag vill, nog tro att, eller jag vill i alla fall hoppas att polisen i Göteborg inser att ska du skicka ut polismän äh, på mopeder i de här områdena så ska de inte se ut som gangsters utan gärna tydligt vara poliser. I alla fall fram tills nyligen. Nu får man nog tänka om den strategin eh, på grund av det som har hänt. Eh, det vi vet är att en polisman blev skjuten i en så kallad drive-by eh, halv, vid halv tio-tiden på kvällen i i Göteborgs Biskopsgården uppe på hissingen. Det vi vet är att, till skillnad från vad jag skrev tror jag, i en artikel, så var det ljust ute vid den här tiden. Bra sikt, inte regnigt, ingenting. Och polismannen var då i par med en annan polis som ja, var ute och patrullerade på mopeder, antagligen i uniform, som en del av den vanliga insatsen där ute. Polismannen fick första hjälpen, men det gick inte att rädda livet på honom. Han dör där eller på sjukhus där. Ja, och Det är sånt som vi vet. Va? Vi vet också att en 17-åring numera är gripen misstänkt för mord. Han hade tidigare, när han var 15, knivhuggit någon. Han kommer från platsen eller orten där han är känd av polisen. Ja. Han, han kommer ju från Somalia, tror jag. Ja, det, det är sant. Han, han är ju då någon form av sån. Men ja, en del av de här gängen där på ett eller annat sätt. Då. Vi vet också enligt vad som sägs i alla fall att det fanns en, en mycken irritation bland gängen. Um, det är ju bråk kring de här torgen där, vem som ska sköta droghandeln förstås. Och, ja, ja, de var upprörda över att polisen är där och ställer till det för dem, för de vill ju kunna sälja sina droger på, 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 på ett enkelt sätt. Va? Ja. Mm. Sen, sen kan man ju ställa sig frågan, och nu blir det ju spekulationer. Jag tror inte att det är särskilt poppis att skjuta poliser generellt sett bland gängen. Um, I alla fall de som kanske är mer affärsinriktade. Å andra sidan så har klimatet ändrat sig över åren. Vi måste förstå det. Det är en helt ny typ av kriminella um, som är liksom kaoskriminella på ett helt annat sätt. Där kanske det här är ett sätt att, att visa uh, någon form av Uh, ja, makt eller uh, ja, bröst upp som på men något men sätt. Det, precis, för det som händer också är att vi får en allt mer afrikaniserad brottslighet. Mm. Eh, det är också en skillnad. Alltså, jag menar, det var illa nog med den arabiserade. Eh, men där har du klanstrukturer och eh, de här arabiska klanerna och sådär, de, de kan ändå vara rätt sluga. Oja, oja. Eh, bra tjänar och så vidare. Men släpper du loss afrikanerna du vet, då är det ju, jag ska hålla tand för tunga här, så jag, att jag inte bryter mot den svenska lagstiftningen. Mm. Eh, men eh, det blir lite mer, ja, vad ska man säga? Kaotiskt. Ja, men <laughs> Ostrukturerat. På... Eh, lite mer eh, så här, impulsstyrt. Titta på den här grupperingen som börjar etableras i Europa. En, en svart maffia. Uh. Rakt från mörkaste Afrika med inslag av voodoo mm. och liknande. De var ju bindgalna. Ur och Penn heter de. Vad sa du? De heter Ur <Euro> <laughs> ja. uh, Nej men Det var ju en... Alltså Det de höll på med. Uh, Tortyr och blod och mord. Och helt, helt utan att tänka på någonting. Det var mm. ju, det är, de, de kom ju till Sverige också. Det var ju de där som gjorde... Nigerianer? Ja, nigerianer var de. Alltså, det var ju... Alltså, det, så det, men det är ju black Axe? Ja, just det. Där. Precis. Bra där. Du har koll på dina kriminella nätverk. Nej, men det, det är ju så att när ställs man mot sånt där, det är ju en helt ny spelplan. Självklart. Jag menar, en gång i tiden var det kriminella eh, mc-gäng. Man visste vad man hade dem. Liksom, och så där. Det, är ju, det är ju inte så längre. Det är ju inte de farbröderna. <laughs> Kort sagt, utan det är något helt annat vi har nu. Ja, det har skilt sig. Det är ju inte batong-Olof längre som är ute och liksom vevar loss. <laughs> Janne-Pistol. Ja, så folk som spränger lite kassaskåp och sånt där. De finns väl i viss mån fortfarande, de herrarna. Men, men de är ju tämligen utkonkurrerade av, av betydligt jobbigare krafter. Och den här personen ska väl vara somalier, den här 17-åringen som är häktad och med i något av de här gängen där jag inte jättekoll på gängen i Göteborg. Jag lyssnade på den där äh, boken om, om familjen. heter den, va? Mm. Äh, Ganska intressant, men det var så mycket konstiga namn så att jag hängde inte riktigt med i handlingen. Får jag säga. Det var väldigt konstiga namn på alla de där typerna. Men, men äh, äh, nej, det är ju någonting helt nytt. Och Problemet är att den här 17-åringen är säkert född i Sverige. Äh, så att Med Sverigedemokraternas politik så kan han ju inte utvisas heller. Nej. Och familjen är säkert svenska medborgare och allt sånt där. Så att, äm, med, med, med officiella mått med så är han ju lika svensk som vi är. Mm. Äh, och och äm, ja, Han kommer ju få, om det nu är han, vilket vi väl mycket pekar på, så kommer han ju få kanske fyra år äh, sluten ungdomsvård. Mm. Äh, ut efter tre. Äh, och definitivt hjälte i många kretsar. Äh, många är ju så garanterat förbannade på honom i och med att han sabbar mycket genom att hålla på så här. Eh, om vi tar tidigare polismord, så till exempel i Malexander, de vart ju inte direkt några hjältar inne på kåken för att de ställde till det mycket. och Det blev mycket hårdare regler och så där efter, efter det och det blev svårare att få permissioner och så. Så att det är ju säkert samma sak här, att, att många kommer ju vara tämligen irriterade på den här ynglingen. Men för många unga så kommer han ju vara en superhjälte när han kommer ut. De kommer att betrakta honom som en riktig hjälte som har gått från ord till handling och inte bara lyssnat på P3 utan även agerat P3. Mm, men det, det, såklart så är det så. Det är ett, det är ett liksom åldersskifte där också. Jag tror att de gamla eller äldre maffialedarna eller kriminella ledarna de får nog hacka i sig att det här är den nya tiden. De kommer inte kunna stoppa det här. De, de kommer inte kunna, kunna titta på USA. Helt enkelt. Titta vad som hände när italienska maffian blev inte utkonkurrerad. De finns fortfarande i storstäderna, men de var tvungna att förhålla sig till det faktum att de hade många... När drogerna kom in och så vidare. Och så vart det var det vart. Det, ja, men det, det är ju här. afrikaniseringen. Det är ju det ja, ja. du ser i, i, i um, USA också. Ja. Eller har sett. Och, och Det är konsekvenserna av det vi ser nu. Och det är och det är på väg i Sverige också. och Till mm. slut så hamnar vi alltså med no-go-zoner på riktigt. så att säga. Alltså Där mm. det verkligen är, du åker bara in tungt, tungt, tungt beväpnad mm. och i flera bilar och, och sådär. Och gör räder i det närmaste. Mm. Jo, här blir ju sådana som äh, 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 Ali Khan eller liknande släkter, de kommer ju bli allierade med polisen. Äh, inte öppet kanske, men, men alltså. Man kommer ju vara tvungna att på något sätt förhålla sig till det där också. Det, det vet vi om vi tittar på uh, hur det såg ut i Danmark uh, när, uh, det var inte många år sedan, som uh, Hells Angels tillsammans med Bandidos, eller om det var bara Hells Angels, skickade ut det här uh, angående det här schakalupproret som de kallar det för. Mm. Där de då försökte säga, men för i helvete ser ni vad som händer med den här kriminella undervärlden. Mm. Och de, de, i princip läser väl mellan raderna så konstaterar de att vi kan inte hålla ordning på det här. Vi klarar inte av det. Vi, vi som, som gäng vi klarar inte av det. Um, utan Det här är ett allvarligt problem. Och de har ju blivit sannspådda där, precis som de blir i, i Sverige. som sagt med Det här. Och, och, ja, nej, men det, det är ju det. Och, och, det. Det fascinerande är ju att vi står nu i en... en alltså det, det debatten lite grann rör sig om, eller det som vi i alla fall försöker resonera kring, också, det är det här, uh, var det meningen eller inte? Uh, att vi hamnade där tycker jag är ett sånt svek från polismyndigheten. Det första Erik Nord i Göteborg gjorde, i princip polischefen, var ju att säga att nej han vill inte skjuta en polis. Och Sen har de bara fortsatt därifrån. Det är ju helt absurt. Det måste också vara svårt för dem att veta. Alltså, ja, så han borde väl inte säga någonting i sådana fall? Ja, men det han, det han väl egentligen sa från början i, i den första intervjun var ju att eh, man inte visste. Eh, och att, eh, det mycket väl kunde vara så att han inte siktade på eller ville skjuta polisen utan träffade honom av misstag, men att det var en av många varianter man funderade på. SVT körde upp jättestort rubriken att uh, det nog inte var meningen. Och sen, sen fortsatte det ju så. Sen har ju alla bara varit helt säkra, säkrare och säkrare på att uh, så var det. Så var det när egentligen polisen nämnde det som ett av ganska många alternativ. Mm. Uh, men men, uh, ja, nej, framtiden får väl utvisa. Men det verkar ju väldigt konstigt. Att man, för att en polis syns ju, oavsett om det är ljust eller ganska mörkt så syns en polis för de har ju reflexer och skit på sig. Så att om man då tänkte att man skulle skjuta någon annan så är det väl ganska dumt att göra det när det står en polis bredvid. Bara för tydlighetens skull så har ju åklagaren sagt att, att det verkar som att, och för är förundersökningsledare, sa att det, av allt att döma så var inte polisen den tilltänkta, det tilltänkta offret. Så att det har ju gått från Erik Nord till också åklagaren som ska driva det här fallet. Och de har ju redan bestämt sig, vågar jag hävda, de har bestämt sig för att det här var inte eh, riktat mot polisen. och Det är den tesen de kommer, kommer driva i rättegången. De hjälper alltså Genom att åklagaren säger det och polisen säger det och media säger det så hjälper ju de advokaten i det här fallet. att Här får du det bästa upplägget du kan ha för ett mm. försvar. Eller så gör man det för att det ska bli mindre jobbigt för den här 17-åringen när han kommer ut. Eh, om det var en olycka. Eh, och Nu kan man få massa information ur honom. Och kanske till och med använda honom som informatör i framtiden. Ja, ja visst. Det, det skulle kunna vara så också. Jag har sett det, för det... många deckare. Mm -hmm. ja, jag, jag tror ju på att det är det politiskt korrekta kortet som dras. Man, man, man vill inte ha det här problemet. Det här var inte bra. Vi har politisk kris, vi har allt det här som händer. Polischeferna, polisen är ju riktigt genompolitiserad. Skitsamma om en kollega dör. Det är ju, det. Det är ju vad, vad cheferna tycker och tänker. Jag är rätt säker på det. Jag menar, vi såg ju i, i fallet med Tommy Lind och då är vi en helt annan landsdel hur man mörkade och höll käften tillsammans. Media, polis, åklagare för att mörka vad som hade hänt. Uh, och Nu har, händer det här nere. Det, det är den uppdelningen och så länge poliserna går med på det på gatan så kommer de råka illa ut. Det är fruktansvärt och för Men det är den sits de, de sitter i. Att de inte ser det själva, det, det kan jag inte förstå. Nej, alltså, den svenska poliskåren har ju gjort allt vad de kan för att driva fram det, här. det Det måste man ju definitivt hävda och inte då genom att befinna sig i invandrarområden, så som media gärna lyfter fram det. Att det här är en hämndaktion för att de har synts så mycket i, i orten. Utan genom att man så glatt ställer upp på Socialdemokraterna genom att man prioriterar och bekämpar svenska nationalister. Man håller på och angriper tanter som träffas liksom i protest mot Corona reglerna och sånt där medan man låter de här kriminella. Man har ju låtit dem bygga upp sina nätverk i lugn och ro. Man har ju låtit dem hålla på och bygga det här konstant och sen lite grann ibland markera lite grann och göra en och annan rädd. Men det har ju inte man har ju definitivt inte gjort speciellt mycket och det sitter massa skitter poliser och pratar om hur bra det är med mångkultur och egentligen ska det fungera och allting är så bra och fint och någon som säger någonting annat förstår inte för de är inte ute på gatan som de upptäcker eller får uppleva sådana här hemska obehagliga svenskar som går runt med kostym för det är det värsta man kan möta. kawaii fyllon. Ja. Så. Um, på så sätt skulle jag väl ändå vilja hävda att det här rör sig om ett uh, polisens självmord och inte att han blev ihjälskjuten av någon annan. utan Det här är ju det de har drivit fram precis helt och hållet själva. Mm. Mm. Ja, men det är bundet ris för egen rygg. Uh, absolut. Uh, och I det här fallet, så den nyutexaminerade polisen som det rör sig om, eller hyfsat nyutexaminerad, jag vet inte hur länge han har jobbat. Uh, han är ju offret för dels den, den liksom politik som har förts och den utveckling som, som vi ser i förorten. Men han är också ett offer just för den polis myndighet som man kanske trodde på. Det är inte lätt att vara informerad. Jag, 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 jag tycker det. Jag sitter i den här bubblan också. Men ju mer man pratar med vanligt folk som inte sitter i vår bubbla med allt vad det innebär så inser man att det är mycket som, som passerar förbi. Det är mycket de inte ser. Jag tycker Samtidigt, han, ska... han, jag menar, vi ska inte riktigt in så mycket på den här individen som blev skjuten nu, men jag menar, han har först varit FN-soldat i Mali. Mm. Alltså, det är inte ja, du, många rätt på den där checklistan av saker som en bra människa gör i mina ögon. Ja, men det man ser är att det finns ett, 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 en ganska stor del av, av män äh, i Sverige. Man ser dem framförallt på Twitter och liknande. Äh, Sådana som Dunkelgrå, den här polisen, och, och jag ser en hel del hemvärnsmän och liknande som är någon form av självpåtagna, den liberala demokratins försvarare. Mm. De tror på det här. Alltså, de har verkligen gått på det som, när vi gick i skolan och inte gick på det, så gick de på det. De gick på allt. De köpte hela paketet. De ser det som sin plikt att försvara Sverige, rättsstaten, den liberala demokratin. och De tänker att det är det här, säkerhetspoliserna som är beredda att ta ett skott för Annie Lööf och så vidare. Det finns en hel uppsjö av dessa människor. De här kommer att vara riktigt elaka att ha att göra med. Det ser vi i en liksom, tidevarv, när man när man hamnar hos polisen eller blir liksom stoppad eller när de kommer mot oss, så, mot svenskar, mot oss, då jävlar vågar de brösta upp sig och vara dryga. Eh, men eh, i, i förorten och liknande så passar man sig mer och mer och efter det här så kommer man passa sig riktigt noga. Jag tänker att vi kommer lite till pudens kärna här för att eh, efterspelet eh, i sociala medier och så vidare tycker jag är intressant och vi behöver resonera lite kring det här. Och man, man måste skilja på lite olika saker nu när vi diskuterar det här. Dels när det gäller den skjutna polismannen så är det självklart så att det här är en stor tragedi för, för hans familj. Och, och jag menar, vi vet nu att han hade en gravid sambo eller fru och de är på att bygga hus. Och det är ett personligt öde, en personlig tragedi. och, och Allt sånt. Och det är, jag, menar, jag har full sympati med familjen och så vidare. Um, så att vi bara har det åt sidan. Men vi måste prata om en större saker och Också det att partier som Sverigedemokraterna uh, liksom, kör lite grann Blue Lives Matter retoriken och liksom våra poliser. Bla, bl.a. Jag förstår det fullt. De ska liksom vinna val. De måste uh, på nå någonstans appellera till liksom pöbelmentaliteten. Exakt samma sak med sidor som Samhällsnytt och så vidare, eller Samnytt heter de nu, som lever på att få många klick från upprörda, inte bara boomers, men liksom den här internetpöbeln. Så säga. och Då är det den typen av retorik som behövs, för att det, är liksom, det är det enkla att sälja. Men vi har ju en helt annan roll. Vad vi diskuterar och hur vi resonerar kring saker. och Du som lyssnar på det här, du har ju tagit eh, många kliv från att bara upprört sitta och liksom bli arg på saker som händer. Utan Vi behöver ju se en, en större bild och, och ifrågasätta saker här. Och när det gäller människor som, som är nationella eller som påstår sig vara det och så vidare och som sitter nu och liksom dra, tycker att man ska samla in pengar eh, till den här polisens familj. Jag blir väldigt Förvirrade av sånt. Och som dessutom, ni har vårt stöd, kära poliser. Vi står bakom er. Eh, Okej, okay, vänta nu. En polis. En polis blir skjuten till döds. döds. Tusentals svenskar rånas, våldtas och mördas på årlig basis. På grund av det system som den där polismannen och hans kår har satt sina liv för att försvara och upprätthålla. Varför ska jag liksom lägga min energi på den här snuten som har valt att arbeta för att stödja det system som leder till våldtäkt, mord och rom mot mitt eget folk och i slutändan förintelsen av mitt folk. Varför är hans liv så jävla viktigt för mig? Det är det inte. Jag bryr mig betydligt mindre om en snut blir skjuten än om en svensk pojke som inte har kunnat göra några val än om han blir rånad på tio kronor. Det är för mig värre. För den här snuten han har valt. han Han valt. har valt att stå upp för ett system som ska förinta vårt folk. Och Då ska jag sitta och gråta över honom, eller samla in pengar till honom. Eller ställa mig bakom poliserna. Samma poliser som gärna slår in dörren för att gripa pensionärer som skriver neger på Twitter. Nej, det, jag, jag, jag blir förbannad på de här människorna som, som, som borde veta bättre. Som sagt, jag förstår Sverigedemokraterna. Jag förstår populistmedia som Samhällsnytt och så vidare som bara ska dra massa klick. Jag förstår vad de gör. Men det finns Många av oss som borde veta bättre. Vi kan se det här i ett större perspektiv. Varför händer det här? Vad är det liksom ett tecken på? Men att vi skulle ställa oss bakom polisen på något sätt. Samma polis som inte skulle tveka och sätta oss alla i fängelse om Stefan Löfven sa att de skulle göra det. Aldrig. Nej, jag håller med. Så är det absolut. Uh, vi, vi har ju... Alltså Stå bakom en poliskår, det gör jag gärna den dagen poliskåren står bakom oss. Sen är ju det här mordet i sig är ju ett angrepp på det svenska folket också, vill jag hävda, i alla fall om det var meningen att polisen skulle träffas, vilket det ju med största sannolikhet var för att de ser ju inte bara en polis när de ser en polis, utan de ser ju hela det svenska samhället, hela det svenska folket. Så attacken i sig vill jag väl ändå hävda var riktad mot varje svensk. Men för den sakens skull så finns det ingen anledning att hylla en, en poliskår som, precis som du säger, inte tvekar att uh, fängsla svenskar och sparka in dörren hos pensionärer och så som, som tycker fel saker. Um, det är många bollar man måste hålla i luften samtidigt för att uh, förstå vad som händer och, och även kunna förhålla sig till det på ett korrekt sätt. Vi kan ju inte bara släppa allt och ställa oss bakom dem som håller på att angriper oss konstant. Nej, det här är ju en, en, en svår fråga. Uh. Är det, där? det är det naturligtvis inte. Det är sällan frågor det är för svåra. Det är väldigt enkelt. Ni har, ni har båda redovisat hur, hur man bör tänka, tycker jag. Eh, problemet är att du kräver, det krävs, och det är därför vi kan göra det i de här programmen, det krävs en tänkande publik för att kunna säga det vi säger. Eh, har man inte en tänkande publik, utan en känslomässigt agerande publik som, som bara reagerar, eh, då tar de det här som att eh, ja, ja på väldigt underliga sätt. Va? Uh, kan man resonera, kan man fundera, ja, då är det ganska tydligt det vi säger. Uh. Så att, uh, Jag håller med Dan där i att, att det är klart att uh, propagandistiskt sett uh, från, från uh, den typen av media som uh, når ut till väldigt många människor, absolut, uh, då, då måste man så att säga uh, uttrycka sig på ett visst sätt. Men vi har möjligheten och vi har lyxen, vågar jag hävda, att kunna resonera på ett annat sätt och, och förklara. Liksom, hur vi menar utan att det, utan att det är eh, problematiskt. Sen kan vissa av våra eh, motståndare naturligtvis klippa och klistra och tycka och tänka och göra som de vill. Men det är en helt annan sak och det bryr vi oss inte nämnvärt om. Ja, och vad Tycker du att polisen ska skjutas? Nej, det tycker jag såklart mm. inte. Det, det, det är ju helt barockt att tro det. Däremot så menar jag, vad är det vi när jag säger vi, vi, vi nationalister, fria svenskar, vi som har förstått att den här staten eh, inte står på vår sida. Eh, vi som kanske till och med själva har fått uppleva hur det är att, att slänga i en eller eller fängelsecell för våra åsikters skull. Eh, var, hur ska vi, varför ska vi lägga så mycket energi och möda på att eh, liksom ställa oss bakom polisen? Eller just det här just det här mordet. Och för, jag, jag håller med dig Björn att för, för invandrargängen eller måste säga, så, så är polisen en symbol för den svenska staten. Men det är de för mig också. Alltså, de är inte en symbol för det svenska folket. De är en symbol för den svenska staten. Och Huruvida Babbegängen eh, liksom, ser det som folket eller staten, det, det vet jag inte. Eh, jag tror inte ens de, de resonerar så långt. Det är, det är ett konkurrerande gäng i deras ögon som gör det jobbigt för dem. Mm. Uh, och alltså ju, ju starkare, och Det här är ju precis den analysen som det fria Sverige har gjort. Ju svagare staten blir och ju starkare de här olika gängen blir, desto mer kommer de ta över statens olika funktioner. och Det har man redan till stor del gjort i de här områdena. Vi pratade förra veckan om det här med, med beskyddarverksamhet och så vidare. Det, det är naturligt att det blir den här utvecklingen. Speciellt när man importerar klankultur och så vidare. Så Det handlar såklart inte om att man vill att politiska skjutas eller att man inte förstår att det här på ett personligt plan är en stor tragedi för en familj och för vänner och så vidare. Utan vi riskerar här att tappa fokus. Och På något sätt då så skulle vi se det som mycket mer hemskt att en av statens företrädare blir utsatt för ett brott än de tusentals brott som så många andra bara ignorerar som drabbar vanliga oskyldiga svenskar. Mm. Men här det är har vi de det. här sakerna man måste kunna hålla i luften. Absolut. Och, och, och jag, och då är vi tillbaka egentligen på en annan, en annan intressant sån där fundering. Jag köper att det är allvarligare till och med om jag utgår från mig själv. Det är allvarligare om en myndighetsperson blir attackerad än om jag blir det. Jag kan hålla med om att våra ledare ska ha bättre sjukvård. Det ska prioriteras så att de får det snabbare, bättre och så vidare. Jag köper allt det i vårt samhälle, i det svenska samhället, i ett svenskt Sverige. Jag har inga problem med det. Att, att det finns en, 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 om en icke uttalad, klassskillnad. Jag har inga problem med det, för att så är det. Men eh, jag accepterar inte det här samhället. Jag erkänner inte Sverige AB. Det är inte, jag erkänner inte det som en statsbildning. Det är inte vårt land. Eh, och Därför menar jag att alla som upprätthåller det i någon bemärkelse också är våra motståndare. Um, och Då ska det inte vara så. Men, men eh, för dem är det ju så. Alltså, för, poliserna eller för myndigheterna. eller alltså För det systemet idag så ser de som jag, fast tvärtom. Och jag har släppt alla idéer om att vi skulle på något sätt kunna få det annorlunda. Men I framtiden så vill vi ha det här och det här. Nej, utan vi vill ha vår politiska korrekthet som, styrs, som, som styr och ställer. Inte deras. och Det är där det står mellan. Sen kan man diskutera en massa politik och realpolitik och allt möjligt utifrån det. Men, men någonstans så, så är det så. och I vårt framtida Sverige så kommer det naturligtvis eh, vara så att ger man sig på systemet, eller vårt system, vår statsbildning, vårt fria Sverige, eh, och företrädarna där, så kommer det vara viktigare än enskilda individer. Så är det, och sånt, sån är världen beskaffad. Precis, men återigen, det här handlar ju om... Som sagt, jag förstår Sverigedemokraterna. Jag mm. förstår Samny. Men för oss som liksom har kunnat göra den här analysen av att den här staten är illegitim och den, dess enda liksom långsiktiga funktion för vårt folk är att den kommer eh, arbeta för att byta ut oss, för att förinta oss. Mm. För oss gäller det att göra en helt annan analys. Återigen, jag tycker absolut inte man ska ställa sig och jubla över polismord. Det är, inte, ja. det är, liksom inte, det är en helt annan skala då. Man liksom, en enda av skalan. Utan snarare så att ja, det här är väntad utveckling. Det här är precis det vi har sagt. Låt oss nu fokusera på att bygga det fria Sverige. Det, det är liksom det här vi behöver vara. Mm. Och inte eh, tappa fokus och börja ställa oss och eh, jubla eh, för polisen. Mm. Eh, och, och, som att de på något sätt liksom vore våra företrädare. Mm. Nej, precis. I

svensk nationalistisk historia, åtminstone efter andra världskriget. Det har funnits en del hemliga samlingslokaler. Det har funnits en del offentliga samlingslokaler. Men ingenting av den här digniteten. Ingenting som har kunnat dels vara så här stort, så här bra och kunna hålla så här många evenemang. Och hålla öppet för allmänheten på det sätt som, som Svenskarnas hus gör idag. Och- när vi grundade Det fria Sverige den 25 november 2017 så var vi tydliga med att vi vill se fler fastigheter fler svenskarnas hus runt om i landet när tiden är mogen. Och vi har nu sagt att tiden är snart mogen för fastighet nummer två från Det fria Sverige. Och Därmed så har vi också startat en insamling för att göra det här möjligt. Och ni vet resultatet av den första insamlingen. Många av er har varit i Svenskarnas hus. Om du inte har varit det, passa på att komma förbi. och det, Ni vet att vi levererar när vi säger att vi ska göra någonting. Så Tro mig nu när jag säger att den här insamlingen är viktig för att fortsätta etablera platser för fria svenskar. Att samlas på, att samtala på, att umgås på, att bygga nätverk och gemenskap. Så Låt oss bara eh, lite kort här eh, se lite på det Svenskarnas hus som redan finns. Eh, vad skulle du, Björn, säga att det här har betytt hittills för vår opposition? Det är ju kolossalt viktigt för att man, vi måste väl gå tillbaka några år och titta. Vi har ju alla tre varit engagerade hyfsat lång tid, hyfsat stor del av våra liv. och Det har varit ett konstant sökande efter lokaler när vi ska arrangera allt alltifrån konserter till politiska möten till middagar. Så har det varit. Det stora projektet har inte varit att ordna fram talare, ordna fram musiker, fixa instrument, ordna mat, sådana saker, utan det stora projektet har alltid varit att ordna en lokal. Ett av de första politiska mötena jag deltog på som var lite större, då satt vi i en grusgrop och åt mat i april med journalister stående ovanför grusgropen, fotande ner på alla som gick omkring där nere för att vi hade blivit av med fem lokaler. Eh, ja, och Det slutade med att den sista blev vi av med precis innan, vilket resulterade i att vi hamnade utomhus. Eh, ofta när man skulle ordna saker så fick man hyra tre, fyra, fem lokaler och hoppas att någon blev kvar. Säkerhetspolisen åkte, åkte runt eller ringde runt till lokalägare och försökte stoppa samtliga lokaler. Eh, det fanns i Blekinge så fanns det en lista över vissa datum då ingen skulle hyra ut lokaler till någon de inte absolut visste vem det var. De datumen, för att då kunde det bli eh, nazistiska möten. Um, där har vi varit uh, och där är vi kanske i viss mån fortfarande idag. Nu har vi en fast lokal där vi vet att vi kan arrangera saker. Vi kan planera månader i förväg för exakt var varje stol ska stå. Vi kan planera hur belysning ska vara, hur allting ska vara. Um, Genom att den här lokalen finns och genom att det så småningom finns fler lokaler så underlättar det dessutom för möjligheten att hyra andra lokaler om det skulle passa bättre. Därför att då vet Säkerhetspolisen att det spelar ingen roll om vi stoppar den här lokalen för att då har de bara det i sin egen lokal några mil bort. Så På så sätt så har det betytt kolossalt mycket därför att fokus kan läggas på själva aktiviteterna, fokus kan läggas på det vi vill arrangera istället för den här katt och med polis och myndigheter som gör allt för att stoppa vår framgång. Magnus, vad skulle du säga att det har betytt för det lokala engagemanget och att bli en del av samhället? Det är en utmaning i sig som vi har klarat av väldigt väl. Vi har ju på olika sätt och vis kunnat visa egentligen utan att, utan att försöka så alltså det är vansinnigt mycket vi är som vi är. och Det, det passar in och det är ganska, vi är ganska hyggliga människor med vilja att ta hand om vår, vårt lokalområde. så att, jag har ju lärt känna folk på orten och de har fått lära känna oss. Så nu finns det för alla en möjlighet att, att komma hit och så att säga träffa oss om det är någonting man undrar över och så vidare. Sen, sen har väl inte det lokala kanske inte har behövt svenskarnas hus på det sättet som jag tror att många av oss som kommer från storstäderna kanske behöver det här, den här platsen. Alltså, man lever mer isolerat, man lever mer för sig själv, man har sina umgängeskretsar. De flesta här är så, som bönder eller jägare, de har det här jag vet att jag noterade det när jag träffade någon lokal, eh, eh, lokal boende i början och, och ställde den här frågan. Vem har du på din sida? Ja, men det var jaktlaget och det var de som hjälpte till med gården och, och så där. Han hade liksom sitt, sin, eh, sitt eh, mannaförbund färdigt utan ens vet om det. Eh, för oss andra som, som kanske då kommer från storstäderna på ett annat sätt eller, eller ja, mindre städer också för den delen, kanske inte har det som man har. Och, och för oss så, så är det här en helt annan sak. Vilket är intressant. Eh, så att, det, det, det har på många sätt inneburit att alltså man har lärt sig en hel del. Och Sen så har vi ju sett reaktionerna från kommunen. och, så där och ja, det, de, de, de gillar ju inte att vi är här helt enkelt. Och, och, och så där. Men ja, det har inte varit särskilt problematiskt ändå, måste jag säga. Utan vi, vi är här, vi bor här och vi tar hand om vårt lokala område på, på bästa sätt vi kan. Helt enkelt. Så får vi se vad som händer i framtiden. Men sen så har det också gjort naturligtvis, det vill jag lägga till, Svenskarnas hus här är och kommer vara ganska unikt, vågar jag hävda, också när vi får nya hus runt om i landet. Eftersom det här inte bara är samlingsplatsen. Det är också redaktionen för nationalisten och det är logikförlag, Det är liksom en arbetsplats med, med, med allt vad det innebär. De, de hus vi förväntas ha i framtiden behöver ju definitivt inte vara av den här storleken eller ja, med de här utrymmena och möjligheterna. Utan, utan det är något annat som man ska nog leta efter. Precis. Det, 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 det här är viktigt då, när vi tänker lite då på hur, vad nästa fastighet kan vara. Uh, och Det är därför jag också är lite noga med att säga fastighet och inte nödvändigtvis Svenskarnas hus. För även om det med största sannolikhet kommer heta Svenskarnas hus uh, så kanske folk då får för sig att det kommer vara exakt som i Elgarås. Men det behöver inte nödvändigtvis vara. Utan det här handlar ju om um, att kunna skapa mötesplatser på lokal och regional basis. Um, så... Det behöver absolut inte vara lika stort och framförallt är det möjligheten att kunna samla så kanske ett litet kontor. Det är ungefär det man behöver. Och Därför är ju inte insamlingen lika stor den här gången heller. Den är hälften mot vad den var till det första Svenskarnas hus. Och Vår förhoppning är också att liksom renoveringsbehovet inte kommer vara lika stort. För Vi kommer kunna köpa något som är lite mer färdigt eftersom vi kollar på andra storlekar. Så jag vet direkt när vi la ut det här så vart mejlen överröst Vart ska det ligga? Vart ska det ligga? Vart ska det ligga? Ja, det vet vi inte. och Det här har vi varit tydliga med ganska många gånger. Men vi tar det en gång till. Det är helt upp till dig som medlem i det fria Sverige att se till ett, att det grundas en kommunförening där du bor. Det är avgörande. Utan det kommer det inte funka av rent administrativa och liksom logistiska skäl. Det är inte möjligt för oss att få det att fungera. Då. Och den här kommunföreningen måste vara välfungerande med ett antal drivna personer som visar framfötterna och som man vet då kan vara beredda att axla ansvaret att um, vara ansvariga för det här huset. Um, de två sakerna. Så kommunförening som dessutom har ett antal drivna personer. När det är på plats, och några sådana börjar ju växa fram runt om i landet nu, då är det dags att börja kolla på var kan vi hitta en passande fastighet till rätt pris. Och När, de här, när kommunföreningen finns, de drivna personerna finns och vi hittar fastigheten i det eh, området, då slår vi till. helt enkelt. Men för att kunna göra det så behöver vi ha finansieringen på plats. Och därför vi räknar vi inte alls med att det här kommer ske i år. Tvärtom så räknar vi, eller hoppas vi att det ska ske till nästa år. Men då måste finansieringen vara på plats och därför börjar insamlingen nu. Så gå in på Detfriasverige.se. Det kommer komma upp en, en pop-up som berättar om den nya insamlingen. Annars bara scrollar du ner till husfonden och så hjälper du till att bidra. Du kan eh, bidra med en engångssumma eller så kan du välja att eh, ge en donation varje månad, eller vecka eller kvartal. Eller så där. Du kan ställa in precis hur du vill. Och Varje krona gör som du vet skillnad. Och Det här är ett viktigt stort steg, inte bara för föreningen Det fria Sverige, utan också eh, för den svenska nationalistiska oppositionen. Så Hjälp oss att göra det här möjligt så kommer nästa år bli riktigt, riktigt spännande. Resultatet av den förra insamlingen kan du med egna ögon se i Elgarås. Och precis som vanligt, varenda krona redovisas helt öppet. På insamlingen finns en länk för att kunna följa vart varenda öre tar vägen. Detfriasverige.se Hjälp till så gör vi fastighet 2 möjligt. Vi ska tala om någonting som vi faktiskt har ett Svegot Plus-avsnitt om. Eh, men det är alltid aktuellt känns som. Och Det är det här med kappvändare. Och, eh, det har väl blivit extra aktuellt nu eh, tack vare Björn Ranelids eh, uttalande på sin Facebook. Och det var ju efter det här polismordet eh, i Göteborg som han eh, blev väldigt eh, använde väldigt skarpa ord och pratade om politiker som landsförädare som inte har löst de här problemen. Han menar också att alla brottslingar eh, som är dömda till utvisning de måste deporteras direkt med tvång. Det finns inga ömmande fall. Eh, och, och så vidare. Men det är också samma Ranelid som när det var hippt och inne, alltså innan 2015, stod på barrikaden för att motarbeta Sverigedemokraterna, nationalism och så vidare. Bland annat med hans öppna brev till Jimmy Åkesson där han menade att alla måste få komma till Sverige om de vill. Om de vill. Och annars är man liksom inte medmänsklig och saknar kärlek. Det var ungefär kontentan av hans öppna brev. Ja, vad säger ni Björn Ranelid? Är han en kamrat i kampen nu? Absolut. Jag hoppas det. Men jag skulle väl inte vilja ha honom direkt vid min sida i en stridssituation. Han har ju lite sakta men säkert bytt sida. Han har ju skrivit flera inlägg innan som inte direkt har blivit uppmärksammade. Sen kom det här med landsförrädarna och då slog det till ordentligt. Jag såg att han tappade 8000 uh, följare på Facebook jättefort där och nu har det gått upp igen. Ett par tusen till, men han ligger fortfarande på minus. Um, ja, nej, alltså, jag, jag tror väl att uh, det, det han säger är nog ganska genuint. Han tycker nog det han uh, säger just nu. Möjligen tyckte han det han sa 2014 också. Um, det är jag inte lika säker på. Jag tror att det finns mängder av människor uh, runt om som tycker ungefär det Ranelid skriver, men som inte har vågat säga det förrän det har blivit lite enklare som det har blivit nu. Mm. Nej men det, det är nog så eh, i mångt mycket. och mycket. Man får ju någonstans välja eh, att människor är som människor är. Till och med Mark Twain visste det här när han diktade om att patrioten var sällsynt och föraktad i början. Men sen när det går bra för honom, ja, då är alla patrioter helt plötsligt. Ja. Och Det är ju lika sant som idag. Det, det jag vill ta med mig den här gången, som du sa, där Dan, så brukar vi prata om det här med jämna mellanrum. Uh, och I många fall brukar jag vara sur. Jag brukar vara sur över att vad fan var de här människorna? Uh, till exempel när Peter om häromdagen skrev att uh, polischeferna i Göteborg bär skulden för mordet. Ja, men själv då, gubbfan. Uh, passade att säga någonting när du var nära pensionen. Men i alla år som du jobbat som polis, Peter Springer så sket du vilket upprätthöll det här systemet. Um, så där sur kan man bli. Men det jag idag vill ta med mig det är att det här är ett tecken i tiden. Ett tecken som är väldigt tydligt. Vi blir fler. Vi är ganska stort och generiskt naturligtvis, men vi blir fler. Fler och fler finner en röst att, att ge uttryck för detta. Det här är någonting som inte hade hänt för 20 år sedan. Och för oss som har sett det här. Så ska vi använda det och visa också att ja, men titta nu, de här människorna uttrycker sig på ett sätt som inte, var, som inte hade kunnat gå då för 20 år sedan eller 10 år sedan. Kanske. Det gör de idag av det enkla skälet att, att det har förändrats så pass till vår fördel. Och Det är väl det som är viktigt. För Jag ser fortfarande människor som skriver att oh, jag ska flytta utomlands eller jag ska göra det här och det, det går inte. Ingenting hjälper. Fan också, det är elände. Jo, jo förvisso, men så här bra har aldrig gått heller. Så här bra har aldrig gått för någon, någon form av svensk opposition um, i modern tid. Så att, Jag tar fasta på det idag. Uh, fler sådana här kan komma och uttrycka sig. Och Det är bra. Låt dem göra det så, så, så ser vi att det går bra för oss. och Det går bättre än någonsin för oss. Jag är inte, inte beredd att hålla med. Mm. Um, jag menar att de här människorna, uh, charlatanerna, de uh, riskerar att stjäla Eh, viktig tid och viktiga resurser eh, från det som behövs göras. För Ingen av dem, och vi kan nämna fler, eh, Katarina Janus eller Ivar Arpi, eller ja, det dyker upp sådana här lite då och då. Ingen av dem vill ha eh, ett nationalistiskt Sverige så som vi talar om det. Mm. Ingen av dem vill gå till botten med problematiken. Ingen av dem vill genomföra det som måste genomföras. Alltså en massiv återvandring. Alla är de bara försvarare av det liberaldemokratiska mångkulturella samhället. Men de använder begrepp och vissa liksom talepunkter som sammanfaller med vårt. Vilket absolut kan liksom pusha från fönstret Man kan se sådana metapolitiska vinster. Men det är också väldigt, väldigt farligt. Så dessutom är de ju ohederliga. Så mina Björn Ranelid skriver, jag har blivit stenad med ord och trakasserad av falska och enfaldiga journalister för att jag är den första- och enda författaren som skrivit sanningen om tillståndet i Sverige. Mm. Och Den här typen av saker hör man hela tiden. Janosz har uttryckt liknande. Ingrid Karlqvist har uttryckt liknande. Att det var ingen före mig som vågade prata om de här sakerna. Man hör det här. Och Det är ju inte sant. Alltså Den, den nationella oppositionen har pratat om det här i hundra år. Och När de här människorna som redan har en plattform, som har hela tiden liksom badat i svenskars blod på vägen till den här framgången, nu säger några sådana här små, små saker, så kommer pöbeln springande dit och kastar eh, likes och delningar, och köper böcker och swishar och vad man nu gör. Och, och lyfter fram de här som att de vore någon typ av eh, liksom förespråkare för en lösning på det här. För det, det är den som de alltid... Det svaret uteblir ju alltid. Vad är då lösningen? För det enda de kommer med ett slut det är ju mer pengar till integration, hårdare straff, Mer resurser till polisen, mer övervakning, kronvittnen och så vidare. Mindre friheter för svenskarna, högre skatter, eh, mer pengar till blattarna. Det är liksom deras lösningar hela tiden. Mm. Och, och, och Det är motsatsen <laughs> nästan till vad, eh, vad som behövs göras. och Absolut. Därmed så, så, så ser jag det som ett stort problem. Inte att de här människorna uttalar sig, för det kan som sagt pusha fönstret, men att vi i en bred bemärkelse, och då alltså räknar jag även in Sverigedemokrater, inte tydligare säger att upp, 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 nu är du svaret skyldig. Vad ska göras? Och när de svarar det som de kommer svara, mer resurser till integration, hårdare straff och så vidare, säger man att det där är ingen lösning. Det där kommer inte lösa problemet. Men det är ju där också vi kommer in. Uh, man ska inte förbehållslöst uh, applådera detta. Men jag menar fortfarande att med, den, med de två bollarna i, i luften. Det ena är att se att uh, för 20 år sedan hade de inte vågat yppa ett ord om detta. Det gör nej, de nej, nej, De hade vågat, men det hade inte varit opportunt. Nej, men det, precis. Det, det är opportunister. Ja. Våga och våga. Det är att nu, kan, nu kan du få en plattform. Tack vare att andra mm. i hundra år har gått i fronten mm. så kan de nu Eh, säga lite halvjumna tagningar som var liksom intressanta för 40 år sedan. för att det är inte De, de kan leva på, på Swish-donationer eller liksom, Björn Ranelid har säkert redan eh, det ekonomiska på det torra genom liksom många år av sitt, sitt arbete. Eh, så att de, Precis som Peter Springa kan säga det när han går i pension. Eh, så att det, det är bara opportunism. Det är inte att de plötsligt blivit modigare. Nej, utan det... att Kostnaden har blivit lägre. och Det är jättebra. Det börjar alltså bli opportunt Det börjar bli opportunt att vara nationalist. Fast alltså de är antiken. inte nationalister. Men så, för så, det vi hamnar i är att om vi ser det här som ett allvarligt problem, då måste vi börja bedöma hur allvarligt, hur mycket av vår tid ska gå åt åt att, så att säga, gå i clinch med de här människorna. Och hur mycket ska vi inte gå i clinch? För att se det som ett riktigt allvarligt problem så måste vi ägna mycket tid åt att, så att säga, angripa sådana som Ranelid och liknande. Uh, kanske lika mycket som vi angriper annat. Eller så ser vi det inte så. Alltså det, är där, det är där vi hela tiden måste så att säga, se hur, mycket, hur, hur, uh, hur skadligt är det för oss. Och Det är det jag menar. Att jag tror att i det långa loppet så, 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 är, så är vinsten övervägande uh, skadan. Och därför men, så... men problemet är inte att han uttalar sig. Problemet är att påstådda nationalister kastas i hans famn. Absolut. Och det är ju sånt som då vi kan och ska påvisa felaktigheten i och så, såklart felaktigheten i hans uttalanden. Men att det börjar bli opportunt att vara Sverigevän, det tycker jag fortfarande är ganska bra. Ja, alltså det är det ju. Det, det har ju kommit än vi har ju nämnt flera stycken, vi, vi kan ju lägga till på listan um, Thomas Dileva vi har um, Peter Wahlbeck. Det finns ett gäng som börjar uh, synas och höras nu och inte helt förlora karriären heller som, som många gjorde innan. Det är ett bra tecken. Det är det definitivt. Sen är det ju inte vår kamp riktigt om för, utan de, de, de har upptäckt några små flisor av det stora berg av problem som finns i det här samhället. Mm. Men de har ändå vågat lite grann gå in och peta i det. Vi, vi har ju han också. Vad heter han? Aha, var han med va? eller? Va? Hä? Ja, samma, det var ju någon annan där, men han verkar ju mest vara i någon form av psykos när gick ut och hyllade Åkesson och fick det ju Ja, ah, de Du menar Christer Sandelin? Just det. Mm -hmm. Sandelin. Han verkade ju inte riktigt veta vad han gav sig in på, utan <laughs> ja, men, men de andra verkar i alla fall fortfarande liksom ha sina plattformar och sådär. och det är ju ett bra tecken. Mm. Sen är det ju. Ja, det, det är ju väldigt gömt det de håller på med mm. och, och Um, det finns som sagt inga lösningar heller, utan de petar på, på några av problemen ja, som samma, alla kan se. Det är samma där. Det är kulturpersonligheter, det lever i sångare. Alltså, när, när syster Sol säger något, och säger vi, ja, men vad fan, vem bryr sig vad hon säger om politik? Det är lite samma sak här. Det här är artister och, och kulturpersonligheter. Uh, om syster Sol tar ställning mot eh, SD, då skulle vi säga, ja, men vad fan, det här är bara en jävla Liksom entertainer, vad hon tycker och katten skiter. Det blir ju lite samma sak. Uh, intressantare då, tycker jag personligen, att det är när en sån som uh, före detta SVD-skribenten, uh, uh, numera bulletinskriventen vars namn naturligtvis bara försvinner. Gudmundsson. Gudmundsson, efter några öl, börjar prata IQ och ras på Twitter. <laughs> för att han visar där att han vet. Han vet. Han och Arpi med flera. De vet. De vet precis det som vi vet. Men de törs inte riktigt säga det om de inte får lite öl innanför västern. Men när de väl törs säga det, när det har blivit så jävla opportunt, det kommer att bli intressant. Mm. Jo, jag vet inte om det är någon typ av bitterhet eller vad man ska kalla det. Men det blir lite så här som att Arpi kommer om fem år säga någonting om problemen med låg IQ-invandring och vad det får påverkan. Och så bara, åh gud vad modig det är som säger det! Hashtag Ivar var först! Och så här, ja, Fast han har ju bara varit en fegis hela livet. Och nu liksom... Ja, lite bitterhet finns nog där. Det låter det där, som... där eh, jo, egentligen den... borde Ivar Arpi och de här, om de på allvar liksom kom till insikt om de här sakerna, Janus och så vidare, eh, de borde ju bara eh, för det första be om ursäkt och för det andra säga att de som har sagt det här hela tiden, de som aldrig eh, har liksom kämpat för massinvandring. Nu har kanske inte Arpe gjort det, då, men, men Janus eh, gjorde ju det så sent som 2014 mm. eh, och, och liksom hejade på att eh, man inte skulle dela ut SDs röstsedlar. Och sådär. Eh, så här, nej, här, det är de här människorna. Ni ska inte lyssna på mig. Jag är uppenbarligen svag i sinnet. Liksom. Det, det, det är, låt mig, <laughs> mig ruttna och dö vid någon liksom, skogskant. Och så satsar ni allt på de som faktiskt eh, kan se de här sakerna klart. Ja. Nej, jag håller med. Det så det borde vara. Vi har ju alla den här bitterheten såklart. Ja. Uh, olika mycket olika dagar. Idag är Magnus och jag på gott humör. Ja, faktiskt. Då, då, men vi har nog båda två slängt ur oss här tidigare också. Uh, men, men det man också kan se det lite som. Alltså det kan ju finnas någonstans en liten taktik hos Gudmundsson och Arpi och de här. Att de skjuter fram hela tiden. De vet var gränsen går. Och de försöker. Ofta går de ju lite, lite över gränsen som är okej. Okay. Fast ju, jag tror ändå att de fattar mycket, mycket mer än vad de säger. Det kan vara ett medvetet spel att de försöker skjuta fram det hela tiden. Hade de sagt rakt och tydligt från början då hade det inte ens blivit någon anställning på Svenska Dagbladet. Det, det, alltså vi lever ju mitt i en, en tid och här hjälper, inte med, här hjälper det inte med forna tider. Jag började titta på början på 1900-talet när, när de nationella befrielserörelserna faktiskt liksom var med om en sån här vändning från att vara paria till att bli statsbildande i flera nationer. Vi vet inte. Hur såg det ut bland de intellektuella? Hur såg det ut? De som stannade kvar så att säga, på, på ledarsidorna. Nu har vi Twitter, vi lever mitt i det. Vad händer och sker? Uh, hur såg det ut i Tyskland till exempel? Tysk-nationella tysk och konservativa. Vad sa de? Hur blev det? Uh, det är inte så särskilt mycket forskat om. Hur, hur reagerade Kadriano när han såg hur, hur människorna som hade käppjagat honom helt plötsligt så här, Nej, men du är bra du, det gillar vi. Uh, I Sovjet såg vi hur man gjorde stora utrotningar av sin egen befolkning för att komma åt alla som någonsin hade sagt något elakt. Vi har inte gjort det. utan Vi har låtit udda vara jämt i mångt och mycket och sagt att okej, okay, nu har vi en ny regim, nu, nu ska vi inte ägna oss åt att jaga alla som var emot oss. Jag tror att det är mycket trevligare någonstans i slutändan. För att, uh, till sist så måste vi Men, ändå... Jag, jag tycker existera. inte vi ska jaga dem heller. Uh, utan Jag tycker bara att de svenskar som har sett det här under lång tid, eh, och, och sådär. måste vara väldigt försiktiga med... Alltså, de borde veta bättre ja. än att slänga sig i armarna på eh, första bästa b som eh, säger något halvjummet. Mm. Eh, hade det varit så att Ranelid gick ut och sa internera, deportera, repatriera, Sverige ska vara svenskt, ja, men då hade vi kunnat kasta oss i hans armar allihopa. Mm. Alltså för Då hade han ju faktiskt pratat om en ordentlig lösning och, så här, amen, och du vet, han hade ju klart att han hade förstått alltihopa. Mm. Det är, men, men här är det ju inte ens det. Det här är en känslomässig reaktion på att, en, återigen, en polis, en beskyddare av den mångkulturella staten har blivit skjuten. Mm. Ja, men precis. Sen, sen är jag besviken på att han inte äh, är en ok ordkonstnär jag vet att han kan vara när han skriver det här. Ja, det var en dålig text. Ja, men alltså, de har, det, det, han har en helt annan kvalitet när han vill. Så det var synd. Han hann inte ringa sin spökskrivare. <laughs> Precis, det här var han tyckte själv. Som är Thomas Di <laughs> ja, det, det är ju otippat att det det tycker jag är kul. Jag gillar han. Han fick väl inte komma tillbaka in i finrummet efter att han, eh, till han visade, till, eh, råkade till slå vissa. ett lockljus i pannan <laughs> till rätta. på sin fru. Till rätta <laughs> blev han inte dömd för det? Eller? Blev där? Nej, därför det det här Detta är bara ett flashback <laughs> Just det. Mm. Jag vet inte om han blev dömd faktiskt. Så att jag, jag tar det säkert för det osäkra. Och det här har han absolut inte alls gjort. Men man får inte, alltså lever du, så här kan jag säga. Om du lever med en människa som är som Thomas lever med hela den där kärleken och allting. Tänk på att han kommer någon gång bara tappa det. Eh, var det bara ett blockljus så ska vi vara glada för att för fan, att leva årtionde efter årtionde med rymden älskar dig. Och så till sist så bara, nej nu jävlar. Vet. <laughs> ja. Regeringskaoset har fortsatt eh, sedan senaste veckan. Eh, Ulf Kristersson misslyckades eh, och eh, gick inte ens till kammaren. Istället så gick det över till Stefan Löfven att sondera terrängen. Och, eh, här på måndagen så höll han en presskonferens tillsammans med talmannen där man eh, berättade att eh, det blir en statsministeromröstning rörande Stefan Löfven nu på Onsdag. Har det varit en spännande vecka det här, Björn? Ja, kolossalt uh, spännande har det varit. Inte av det här skälet, dock. För att det här var ju ganska så väntat att det skulle ramla hit så småningom. Uh, och uh, ja, han kommer bli vald. Jag är ganska säker på det. Det enda han har just nu som är lite, lite osäker är ju den här invandrade före detta vänsterpartisten som uh, i stort sett hela tiden jämt röstar på vad Vänsterpartiet tycker. Så att, um, det blir, Hon blir inte så svårköpt tror jag som hon har gett sken av. Nej, med största sannolikhet inte. Det intressanta här är ju att Löfven, om han nu väljs på onsdag, vilket mycket tyder på, är att han då liksom går mot ett budget, en budgettid där han inte borde kunna få igenom sin budget. Centerpartiet menar ju att man kommer rösta på sin egen budget. Eh, och Det är väl mycket möjligt, som jag tror det är, det är väl att man gör det i ett första skede. Och sen när den faller, så att säga, då, då röstar man på Löfvens budget. Eh, samtidigt så kommer, kommer Centerpartiet med krav som Miljöpartiet avvisar. Eh, så det verkar inte vara supermysig stämning i juli-överenskommelse- gänget eller vad säger du Magnus? Nej, det är det inte, men jag tror också att det slutar ungefär som så att äh, man, man... Alltså Löfven gör det här för att säkra makten. Det är makten framför allt. Det är sossarnas devis. Och då skjuter man upp problemet. Det här är också att ta ansvar. Han gillar ju att säga det. Så att det han gör är att han tar ansvar genom att, så att säga, klänga sig kvar vid makten. Och sen så då När det är dags för budget senare i höst då kommer han stå inför en ny kris. Och Då kommer han använda argumentet att men vad fan, det är val snart. Alltså, håll ut. Vi lägger en gemensam budget. Jag lovar, och det här säger han officiellt. jag lovar att skita i vi, vi gör inga större förändringar. De lägger vi långt fram så in i vår val innan. Men vi tar det här som alla är överens om så kör vi på med det ett halvår eller vad det blir, ett par månader till. Liksom ett, ett år. Och så kan alla gå med på det och tänka att ja, men det funkar. Och så får han igenom det så sitter han kvar. Det är väl så jag känner att han, han skulle kunna lösa det. För att eh, när C säger att nej, vi kommer inte. Och V säger att vi kommer inte. Men alla har ju visat dem om vi ändå det gör de visst det. Så att, det är liksom, deras ord är inte vattenvärda de, de som till sist tjänar på det här, det är ju faktiskt SD, och, och, och M. Uh, rent generellt, det tror jag. Ja, och Vänsterpartiet också tror jag. De har ju ändå visat att de kan fälla regeringen om inte de får sin punkt igenom. Och nu är den punkten borta. Oh. Så att de är ju jättevinnare. Och de har ju fått, jag tror det var, jag någonstans, 3000 nya medlemmar sedan dess. Mm. Eh, samtidigt har säkert sossarna tappat motsvarande eller fler. Mm. Så att eh, Vänsterpartiet är ju de supervinnarna här eh, och möjligen Sverigedemokraterna. De stora förlorarna är väl det svenska folket. Mm. Som vanligt när det är parlamentarism. Men det är ju också det. Det här är ju eh, vad liberal demokrati och parlamentarism är, och det ska man förstå, det är att Kakabave är den som avgör. En marxist, hon satt själv i SVT morgon här för några dagar sedan och sa jag är marxist och jag röstar marxist. Ja, jaha, ja, så är det med den saken. Och de där två som satt där, de vet nog inte vad marxist är, för de bara ja, nej, men okej, och så är det. så här, ja Uh, och Visst, är det är ju tröttsamt, men tänk om de hade suttit där. Jag är nazist. Ja, och vad fan nu lät så vet jag inte. Men ja, jag är nazist och jag röstar nazist. Ja, det hade varit ett jävla liv. Ja. Men vi ska inte jämställa dem. Alltså, nazismen är långt mycket trevligare än marxismen någonsin kan, kan vara. Ja, det får man <här> Himla <konstikuligt>, alltså. ja. <här> uh, men Himla det, det är parlamentarism alltså. En icke-svensk, haverist, marxist, uh, feminist. Jag vet inte allt hon är ska avgöra i allt väsentligt. Hennes röst är jätteutslagsgivande. I detta. Sen har det ju också, Liberalerna verkar inte kunna hålla ihop heller. Um, så att Det kan mycket väl bli några där som röstar gult, som man säger. Som mm. avstår då från, från att fälla Löfven. för Det är ju det här, återigen, underliga förfarandet med att man behöver bara inte ha tillräckligt många emot sig. så alltså tolereras um, Ja. Och um, Talmannen sa ju det där lite putslustigt under um, presskonferensen här på måndagen. Att uh, ja, i, teoretiskt sett så kan det vara så att noll röstar på en, men man blir ändå statsminister. Mm. Uh, det vore i och för sig uh, liksom väldigt underligt om ingen <laughs> röstade på en. Person. Ja, men vad fan, men... Alltså, rent i praktiken då? Och skulle, skulle inte, alltså, nu svävar jag iväg lite grann här, Aha. men jag tänker, skulle inte jag kunna säga att jag vill bli statsminister och sen bara kidnappa vid alla riksdagsledamöter? Vi har, många 175 stycken bara. Ja, vi har så många andra problem då. Den <laughs> voteringen lär inte riktigt ske tror jag. Jag kommer ju inte förlora. Nej, eller ja. Jag tror att på sikt blir det inte hållbart. Ja, och Det är ju inte det här heller. Och det är det som är, om man ska säga att någonting är spännande i det här så är det ju att den här situationen är inte är hållbar. Det är spännande. Det är spännande hur kommer det här falla ut? Det tycker jag i alla fall. I ett extraval eller nästa val. Och Hur kommer det se ut inför det här? Det är ändå ett, ett paradigmskifte i svensk politik som vi ser och får vara med och uppleva. Där, där vi gör nu den här resan som andra länder har gjort. Det behöver inte betyda att det... Alltså för en nörd som gillar politik på olika sätt så är det ju spännande. Uh, hur kommer det se ut i valrörelsen sen, sen uh, nästa år? Och så där? Alltså uh, oavsett M, KD, uh, MKDS är det där vi hamnar? I, i Danmark blev det sossarna som, som uh, till sist lyfte fram och samarbetade med Dansk Folkeparti. Kommer det vara högen här? Alltså, och, så vidare och så vidare Sånt där tycker jag är spännande. Mm, ja, precis. Och Jag tror att det vi ser nu, det känns som att saker går långsamt eftersom man lever mitt i det. Men om man kommer kunna liksom backa tillbaka och titta lite så är det nog en, en passokifiering vi ser. Alltså där Socialdemokraterna de har ju redan gått från att vara liksom jättepartiet till att fortfarande vara största parti, men inte med så mycket. För att det som händer nu är att de nya sosse-väljarna, nu när, när, när köttberget dör av och liksom 30-, 40 och 50-talisterna eh, inte längre kan rösta på sossarna, eller har gått till, till Sverigedemokraterna, mm. det är ju att eh, de här nya rösterna som man har räknat med eh, och som man har importerat, de har ingen lojalitet till S på något sätt. Så som liksom gamla arbetarrörelsegubbar kunde ha. Liksom. Nej. Eh, utan de kan mycket väl eh, rösta på Vänsterpartiet. Att eh, de nu har en kurd som, eh, som ordförande i Vänsterpartiet, det är både deras för och nackdel. Det är ju bra för alla kurdröster. Eh, kanske inte så jättebra med eh, typ alla andra folk som liksom ingen gillar kurder. Mm. Eh, men, men det är ju fortfarande liksom en företrädare för babberiet och eh, dessutom eh, hon har, ju, hon har ju förstått hur hon ska tala till miljonprogramsväljarna. Eh, mm. Och liksom då? vi kommer inte få höjda hyror. Bara det skulle få många av de här att gå och rösta. Liksom. Mm. Men sen så får man ju också göra skillnad. Turkarna till exempel, de är ju mycket klipskare. Det har vi ju sett i Europa och i Sverige. Du har ju Grå till exempel. Va? Men du har ju också att de jobbar ju målmedvetet i alla partier. De är inte, de verkar inte vara särskilt känslostyrda. Du har, ju, alltså, du har ju den typen av infiltration i Vänsterpartiet. och skit i att hon, är, att hon är kurd eller så. Utan det handlar ju om makt från deras sida. Det är ju från Erdogan och det är ju själva idén. I, i Tyskland Så finns de ju liksom representerade i varenda parti och alla driver sin linje. Jag vet inte hur många de är i ja, Turknationalister turk, eh, eller vad man ska kalla dem. De hittar nog ingen plats i Vänsterpartiet. De trivs nog mycket bättre i till exempel Miljöpartiet eller, eller Centern. Ja, det, det har du nog helt rätt i. Absolut. Eh, Sen får man ju se då eh, övriga klaner och grupper och, och så där. Vad de väljer för, för eh, väg eh, här framåt. Och vilka, vilka är det som kommer hamna hos SD? Det tycker jag också är intressant. Vilka av de här klanerna? Är det syrianerna möjligtvis? De som inte jag vet inte. Ja, man fick dem ju redan i Södertälje. Mm. Um, så att det är väl inte... Det är Men väl de hoppade ju av där ju, för de kände ju att de blev ju inte betraktade som vanliga svenskar. <laughs> <laughs> Nej, det var, jag vet att det finns en hel del inside-information där om att det kanske inte alls bara var det det handlade om, utan det var nog rätt stökigt tydligen <laughs> i den där, de i den där lokalföreningen. Mm. Men det är ju ändå, och det här har jag ju sett både Ebba och uh, Jimmy och uh, Jag har inte sagt så mycket med de övriga. Och då, det tycker jag att de är rätt Det är ju fräckt av, av uh, uh. Löfven att klamra sig fast på det här sättet när han inte vet. Uh, liksom, eller så vet han något som inte vi vet så att säga. Jo, men, men, men det alltså, är ju så att han kommer ju... Uh, uh, mm runka fram den här, och nu använder jag ordet på det rätta sättet. Han kommer runka fram den här eh, mandatperioden ut. Ja. Eh, och så att han, han klarar sig. Eh, och sen, eh, men, men jag tror att det här kommer vara dåligt för socialdemokratin i, i slutändan. Det skiter ju han i. Han, går ju, han, han avgår ju. sen. Efter valet, eller innan efter valet. Jag vet inte när han gör. Ja, det är nog inte omöjligt. Och, som sagt, det, det jag tror att vi kommer få se på lite längre sikt, det är att sossarna går ner och kommer vara under 20%. Inte redan till nästa val, men på lite sikt. Mm. Eh, vänstern går upp och kanske blir nästan jämnstora med dem. Eh, och tar mycket mm. av liksom, eh, babbe eh, Och Frågan är bara, alltså Centern tror jag kommer bli ett sånt här, och det är det redan till viss del idag, ett parti för Eh, liberala gotemänniskor som mm. bara vill, vill, vill liksom godhetssignalera. Miljöpartiet, jag tror inte att de, de klarar sig speciellt länge till. Och Sen har du MKD-SD. Mm. Eh, med sina... De, de, jag menar, liberalerna kan vi nog räkna bort redan från nästa val. Eh, så ja, Det är, ja, de det är väl i den riktningen vi kan gå. Mm. Jag tror att även Centerpartiet kommer att plocka in de här um, alltså, babbarna som tycker att de är lite för fina för Vänsterpartiet. De som har kommit någonstans. De... Uh, Ah, Babbarna med f skattesedel Precis, ja. Dels det och dels inom, alltså som jobbar inom staten och sånt där. De, de kan ju vackert promenera in i Centerpartiet för där är de ju välkomna. Mm. Vad ska MKD och, och SD hitta sina väljare? Det är ju en stadigt... Se, en, en... Vita, vita LO-anslutna. Demografin kommer ju sen då... Det kommer ta, sitt, ta sin lilla tid, med demografin talar sitt tydliga språk. Det vi ser i USA till exempel, det är ju lite intressant, för att de är inte dumma på det sättet. Det kan de inte vara. Uh, där har ju republikanerna uh, insett att demografin är vad den är. Det vill säga, vita är, eller blir, snart minoritet. Så där har man ju börjat titta på hur ska man få till exempel i um, Och svarta för den delen. Någonstans så kommer ju också uh, MKDSD uh, vara tvungna att säga, okej, okay, hur blir vi hur blir vi invandrarpartier? Ja, men så är det. Alltså, titta på. Titta på Sverige så kan vi se bondeförbundets uh, vandring. Mm. Det finns ju en anledning till att de inte riktar sig till bönder utan att de pratar om småföretagare istället. För ja. Det gör att det knappt finns några bönder kvar. Uh, så blir det ju självklart också. Men finns det inga svenskar kvar så det är det väldigt svårt att ha det som väljer grupp. Ja. ja, och då, då blir vi. För det, det är så här också. Uh, demografin visar att uh, långt innan vi svenskar är Liksom en, en minoritet som boer i Sydafrika. Långt innan det händer så blir vi ointressanta i politiken och i, i maktens ögon. Um, och Det kommer att vara en, en stor karamell för många av svälja och fatta det. Att helt plötsligt så kommer de där, politikerna inte bry sig. Då är det liksom skitsamma. Uh, utan då är det bara flörtande med de här andra grupperna. Uh, och Det är till det som vi måste förbereda oss. alltså nu känner jag ändå många svenskar. Många här, ja, De kanske har mycket pengar eller vad det kan vara. De känner ju ändå att ja, Moderaterna representerar oss. som så. Här. Men det kommer ju de inte göra. Utan då är de ensamma. Och Det är ju där det kommer inom en viss, fra, en viss framtid. Liksom. Och det tror jag inte många är förberedda på. Det är vi däremot. Ja, och det tänker vi fortsätta vara. Så att, eh, Vi får väl hoppas att så många som möjligt av eh, Svensson eh, Pignar till och förstår det i alla fall. För Det, det kan man göra någonting åt. Stort tack för att du har lyssnat på Sommar med Svegot. Vi är tillbaka om en vecka igen. Men glöm inte att det finns massa andra bra poddar på radiosvegot.se. Bland annat ett nytt avsnitt från På gamla och nya stigar och ett helt gäng EM-avsnitt från sportpodden Passningen. Kolla in radiosvegot.se. Och glöm inte prenumerera på den här podden och våra andra poddar i din podcast-app vare sig du använder Apple podcaster, Google podcasts eller allt vad de nu heter. Länkar och så vidare kan du hitta på radiosvego.se annars passa bara på att söka. Om du använder Apple podcast, alltså om du kör en iPhone eller iPad eller liknande, gå jättegärna in och lämna en recension och hjälp oss stiga på topplistorna så att fler nås av det här. Vill du stödja Radio Svegots arbete specifikt så går in på svegot.se och klicka på teckna stödprenumeration eller donera. Och När du blir stödprenumerant får du dessutom tillgång till vårt interna forum som vi just nu arbetar lite på i bakgrunden. Det kommer bli större, bättre, vackrare. allt sånt där. Men ähm, Se till att stödja det här arbetet. Det är viktigt att Radiosvergot fortsätter att vara den här rösten som ingen annan kan, vågar eller vill vara. Okej, okay, Det finns några bra poddar till, men det behöver vi inte prata om nu. Äh. Nu är det sommar! Ut i solen! Njut av den, så hörs vi om en vecka igen.